skål för after work. Skål för dig, baby. I skål love you. Dig. I love you. Vi tog oss ett litet glas. Och nu, Carina Berg, nu ska vi sjunga en sång. Och vi ska bara... Var ska vi? Hallå, det slutar. Var ska vi sjunga en sång? Hej och välkomna. Hej, jag heter Per. Hej, jag heter Per. Hej, Per. Och nu ska vi skapa musik. Ja. Och vi har testat en trend som heter att skapa musik. Nej, det är det vi ska testa nu. Vi gör... allt du vill. Okej. Okay. Men ska vi göra en låt då kanske? Ja, eller? Ja! När man ska skriva en låt så kan det vara viktigt vad man heter som grupp. Ja. Är det det? Eller är det inte tvärtom att det är bättre att ha en bra låt än ett bra gruppnamn? Okej, okay, jag förstår. Materialet måste tala för sig. Du är kärlek. Min kantarell. Vad är det? Min kantarell. Ja, men jag är med dig, baby. Men ska vi ha en ackordföljd först? Va? Som, ja. Som, då börjar vi med... Har vi, vänta, förlåt. Tycker du om vin? Ja. Ska vi ta ett glas vitt? Ah! Nej, men gud, förlåt! Det är en rolig makaron, alltså. Förlåt för det här. Det är ingen fara. Åh, min kantarell! Kantarell? Nej, men vi måste vitt glas, känner jag. Det snacka om någon snippa eller något. En snippa och... Eller alltså, förlåt. Men... Snippa. Åh, du snippa. Var det inte fint med kantarellen? Du min snippa. Min karamell. Jag vill vara ej så snäll. Det betyder ändå... Jag vill bryta mig ur. Lite bestämt så. För jag vill leva med dig. Det rimmar inte. Du är mitt allt. Du får ta det kallt. För livet är så gött och nice. Och vi vill inte känna att allt är bajs. Jag tycker det ändå är... Det är ju genialiskt. Det är superbra. Den är väl klar nästan. 2, 3, 4. Du är min snippa. Min kantare. Vi tar andra versen. Hur går den då? Jag tycker du är fin. Och jag går på smör och margarin. Skriva sin egen låt. Det gör att man blir väldigt cool. Och att musicera och vara flera. Flera. Det är att göra mycket, mycket mera.